2463 eller 5140 matte 2b civux. Vi skulle lösa den här ekvationen. Det är lite komplicerad, men vi ska se om vi klarar oss. Vi har exponent som är log av x. Så ja, det kan vi väl titta på att vi kan använda log av båda då. Så har vi log av x upphöjt till log av x är lika med log av x upphöjt till 3 dividerar med 100. Där kan vi börja. Sen vi kan använda log 3. Och sen har vi log x multiplicerar med log x är lika med log av x upphöjt till 3 minus log av 100. Ja. Och sedan. Jag skulle använda. Log 3 här igen. Så har jag. Och sen den här kan jag förenkla. Jag gör så här. Log av x upphöjt till 2. Därför är det 2 stycken där. Är lika med 3 log av x minus 2. Log av 100 är 2. Och samlar jag alla med alla. Vi får se om vi kan. Ja, jag tror vi kan göra det. Så har vi log av x. Hela den där i kvadrat är lika med a minus. Minus 3 log av x minus a plus 2 är lika med 3 log av x minus 2 minus 3 log av x plus 2. Så att den här blir 0, den här blir 0. Så har vi redan allt där. Och det är lite svårare som ni ser nu, det är en andra grads ekvation. Lika med 0. Så det är lite svårt att hantera på något sätt. Men om ni kan se att den här är min x upphöjt till 2. Det här är min x. Det här är 3. Och sen vi har 2 där. Så vi har, om vi använder PQ-formell så har vi x är lika med. Negativ 3 dividerar med 2 plus minus roten ur negativ 3 dividerar med 2 upphöjt till 2 minus 2. Så har vi x är lika med 1,5 plus minus roten ur 15 egentligen upphöjt till 2, det är 225, så 2,25 minus 2. Så x är lika med 1,5 plus minus 0,25, hej. Jag tänker för mycket. 0,25. Så att x är lika med 1,5 plus minus 0,5. Men vår x egentligen här, vår x här, är egentligen hela den här log av x. Så vi kan log av x är lika med 1,5 plus, och det blir 2. Och log av x1, x2 är lika med, vad blir det? 1 blir det. Så att om vi tar 10 upphöjt till båda, 10 upphöjt till log av x av 1 är lika med 10 upphöjt till 2. Så får vi x av 1 är lika med 100
Och den andra ser ni kanske redan, om vi tar 10 log av x sub 2 är lika med 10 upphöjt till 1, så x sub 2 är lika med 10. Så har vi x sub 1 som är 100 och x sub 2 som är 10.